ser man skillnad bra. Pitbull och Amstaff är en storleksstörre. Aha. Jag kommer aldrig ihåg vem som är vem. Är det här Johanna eller Cecilia? Ja just det, det är Cecilia som kör 19 och Johanna. Ja, då får Johanna. Ja, då får Johanna. Men är Johanna med Perry också eller? Har Johanna båda Staffan och Tutte som är för? Kom igen nu! Ja, Johanna! Om jag minns rätt så är detta en snabbrund. 26,87 ska du slå och gå felfria. Attan! Det såg ju så bra ut och så blev det fel tunnelingång och då blev det disk.